Alltså de sista, sen juli 2020, så är jag förföljd och trakasserad av en allvarligt psykiskt sjuk kvinna. Och delvis hennes mamma. Och jag bidar min tid. Jag har inte gjort någonting. Och eftersom jag fortfarande är fri och ute och går, så är ju hennes anmälningar helt tagna i luften. Jag menar, jag har tröttnat på livet. Jag är snart 60. Jag har inte åstadkommit en skit. Jag blev påmind det igår av polisen. Bästa kompis med mig. Han sa, för jag var jätteduktig på friidrott, jag var jätteduktig på simning, jag var jätteduktig på bordtennis. Och jag vet inte, ridning vet jag inte, men jag är redo för Peter Marknaden. Och jag har inte blivit ett skit alltså. Jag har inte åstadkommit ett skit här i världen. Och jag är så trött på livet. Jag är så trött på folk. Så jag har liksom ingen som helst lust att fortsätta längre. Och varför nu delar med det till er? Ja, jag vet inte. Kanske någon av er som kan ge mig någon form av anledning till att fortsätta efter idag. Liksom, för att ja, men jag har gett upp. Det bara är så. Och sen tänkte jag dra det här till er som håller på och mobbar och säger taskiga saker. Lägg ner. Jag tänkte så, innan ni skriver något taskigt och sådär mot människor. Här, tänk om ni hade fått den kommentaren själva. Hur hade ni känt då? Känner ni det skit jag i, så ge fan i att skriva något dumt i alla fall. Jag har tröttnat. Just nu känner jag bara för att ge upp. Och det är inget gnäll, det är fakta. Och du som... Du är snart uppe på 4 år och trakasserar mig med dina anmälningar. Kan inte du lägga ner snart? För jag menar, jag har inte gjort någonting mot dig. Jag sitter inte i fängelse. Jag sitter inte inlåst på låsta avdelning på psyk. Jag är fortfarande hemma och jag är fortfarande ute och går. Så dina anmälningar faller ju väldigt platt. Lägg ner. Eller jag orkar inte längre. Du vann, jag orkar inte längre. Alla människor kommer till en punkt när de inte orkar längre. Och jag orkar inte längre. Det är bara en faktum. Och jag längtar efter döden. Det är ni. Det här lugnarna. Bara. Det blir jätteskönt. Ja. Så är det. Ta hand om er. Var snälla mot varandra.